en stor applåd för Jonas Svensson. Ja, det trodde man inte för en vecka sedan. Melodin känner ni kanske igen, ni som har hört den. Cornelis, balladen om Fredrik Åkare och Cecilia Lind. Hyfsat likt i alla fall. Röst ifrån Stockholm hör jag regler och krav. Fritiden inskränks, schemat somnar. Dansar från arbetsgivaren på din anslag. Nej, säger sköterskan, här går mitt tak. Sköterskan sliter för att räcka till. Fixar och trixar som SKR vill. Leder och fördelar all övertidigt. Nej, säger sköterskan, nu är jag slut. Men va, säger SKR, och vad är det du sa? Du som är duktig, flexibel och bra. Hur kan du vara slut? Du har många år kvar. Behöver ej fritid, var det så bra? Sköterskan stanna, sa nu är det slut. SKR tar ditt avtal, din tid går nu ut. Jag har bara ett liv, sa sköterskans röst. Ta det med facket. Vi tar det en gång till, va? Ta det med facket. En gång till. Ja, det är okej. Bra jobbat. Vet hut, SKR, skäms du ej snart? Du kräver och kräver, och du knäcker din part. Vill samma saker, vårdens väl och ve. Men jag är slits i bitar, det kan du väl se. Så kom du tillbaka till bordet min part. Ge mig din villkor som jag klarar av. Jag vill ju ta ansvar tillsammans med dig. Men arbetstidsfrågan är för mig. Åh, men arbetstidsfrågan.